Okej. Underbart att se det här. Det är hög energi och det är mycket ilska. Det är någonting de är extremt rädda för, att vi ska vara arga. Det är därför de hela tiden försöker att få oss lugna och fina och konflikträdda. Det är därför de håller på med sina förljugna artiklar om att vi är högerextrema och att vi är vaccinkritiker. Och det har de helt förbannat rätt i med det sistnämnda, för det är vi. För den största medicinska skandalen mörkar de! Som Lobbe sa, blodet på deras händer, det är inte bara de mördade, våldtagna, misshandlade svenskarnas, utan det är också alla de som är döda på grund av det medicinska experimentet som de har medverkat till. Mörkar de här experimentella vaccinernas effekter som de tvingar på oss och låtsas som att det är bra för vår hälsa. Safe and effective. Det dör människor dagligen. 17 miljoner döda av vaccinerna. Det är en lågt räknad siffra. Så det tycker jag att de har på sitt ansvar. Det kommer fram mer och mer fakta från forskare, läkare, obducenter om vilken jävla experimentell verksamhet och lekstuga det här är för Big Pharma. Och de samarbetar med SVT och vilseleder folket. De har fått massor av människor att få deras hälsa och liv förstörda för att de har sprutat i sig det här i god tro. Hur vidrigt är inte det att vi har en statlig television som ljuger och som ser till att människor blir sjuka? Idag så var jag i Skärholmen där den mördade Mikael Janicki hade en, det var en minnes, en tyst minut för Mikael. Jag var i Skärholmen och jag såg Skärholmen, jag har varit i Skärholmen tidigare, vi har haft butik där, jag har varit där till och från, men Skärholmen är ett sharia-ghetto idag som styrs av gängkriminella. Och de gängkriminella är de som SVT håller om ryggen. De har Mikaels blod på sina händer. De skyddar maktmissbrukarna som sitter i Rosenbad. De är de största kriminella. Att de gängkriminella skjuter oskyldiga småbarnspappor mitt på öppen gata, det är en sak. Men de största kriminella sitter här bakom mig och i Rosenbad. Det är de som har förstört Sverige. Så här är det. Jag har funderat medan jag är på väg hit hur det kommer sig att vårt Sveriges Television, det heter Sveriges Television, hur det kommer sig att de aldrig någonsin står upp för Sverige och för svenska folket. Hur kommer det sig? Hur kommer det sig att de hejar på allt och alla? Ramadan, islamisering, varenda jävla bananrepublik i hela världen, men aldrig Sverige! Hur kommer det sig att de aldrig står på svenska folkets sida? Det är Kjell i Gislaved, det är Tommy Lind, det är Vilma, det är Ebba Åkerlund, det är Adriana, det är nu Mikael Janicki. Jag kan nämna en lång, lång lista. Elin Krantz, alltså vi har så många offer för den här mångkulturen. Och varenda en av alla dessa mördade svenskar hade kunnat varit i livet om inte de här förljugna asen hade låtsats som att den här massinvandringen gynnar Sverige och håller de kriminella om ryggen. De ljuger om systemkritiker som vi, de kallar er för saker, de förtalar er och de låtsas som att vaccinkritik, att det bara är en konspirationsteori, vi som faktiskt ser igenom deras medicinska experiment. De vill att vi ska vara deras lydiga försökskaniner som de ska hjärntvätta precis som det passar dem, och vi ska dessutom betala för hjärntvätten. Är inte det sinnessjukt? Så sparka Anna Stjärne, se till att cheferna avgår, reformera SVT, för SVT är vårt! Rädda Sverige! Tack för mig!